Hey team, how's it going? Welcome to combatreadyhq. Welcome to episode 10 of the Jägarsoldat series. 16 episodes, we're on the 10th, thoroughly enjoying it. It is getting tougher and tougher, and you just got to imagine these are conscripts as well, and they're putting themselves through this, and they have to put themselves through this. It's getting really tough now. They've just done a really hard exercise. It was called Never Give Up. This is Never Give Up Part 2. And last time I remember they were taken prisoners and then the episode ended. They've barely eaten, barely slept, and they're starting to take control as well, where they're becoming group leaders, section commanders. So let's get into it. As always, check the original video out in the description. If you could like, subscribe, it really helps push the channel, pushes the video. The community is growing. Join our free Discord, follow us on Instagram, check out our merch and coffee. But let's get into it. Kamratskapen här som vi har, när man lever med varandra så pass mycket som man gör, ja men det blir något speciellt. Alltså det var top moments på utbildningen. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Detta är en fångövning. Motstånd och flykt är förbjuden. Everyone's like, what the hell is going on? Like, completely unexpected. Caught by surprise. Jag har inte sovit på några dygn. Det här tar ju på en. Det är en känslig övning att genomföra. Det är väldigt psykiskt påfrestande för individen. Det var det för mig. Jag vet att min omvärldsuppfattning försvann helt. Ingen koll på tider eller platser eller någonting egentligen under en okänd tidsperiod. Det var lite blandade känslor där när man först blev tagen. Först blev man lite uppspelt på fångövning. Det är kul att uppleva. Men när man får på sig den där huvan och plötsligt inte har någon uppfattning vad man är i världen. När man redan är komi, inte sovit på länge. Man blir lite konstig i skallen kan man säga. Så vi fortsätter att gå, vilket känns som en evighet när man har den här masken på sig. Man vet inte riktigt vad man är, man tror att man går i cirklar, vilket man kanske gjorde. Och sen kom vi in i någon slags lokal, alltså det var skitkallt. Och till slut efter några timmar av det där så orkar du inte bara registrera med vad som händer. Så du bara accepterar läget. Och hela tiden ville bara, nej jag orkar inte mer. Jag går hem, det gjorde man aldrig. Man var ganska disorienterad. Och det var också efter den här monstermatchen vi hade haft. Man kände att man var fortfarande inne i det här positiva tänket. Att man tänkte positivt. Hitta de här nya tankemönstren för att försöka göra det så bra som möjligt för sig själv. Så det var ju obehagligt, men hade det varit på riktigt så hade det varit skitläskigt. I och med att man är så trött och du är väldigt, väldigt sliten. Så vid stundtals så trodde man att det här var på riktigt. Och man var ju verkligen riktigt, riktigt rädd. Rätt för det så blev det liksom en annan... Du behandlar lite annorlunda på backen, att nu är det något som händer. Men istället för det så vips vaps och drar oss huvan. Exactly that. Some very good points were made then. When you're that tired, you're that exhausted, you haven't eaten, you hadn't slept, your mind really does play tricks on you. So even though you know it's practice, you know they can't really do too much to you and it's going to end, your mind starts playing tricks. You can start hallucinating, you start going into yourself, start overthinking, and it can actually become worse than what it actually is. And this is to teach them to like stay grounded, control the situation, control your breathing, right? And put them under that pressure so if it ever does happen, they can sort of understand what's happening and bring themselves back down. Because you can just completely go out of it, panic, and just start crying, go a bit crazy, and you just fail. So you just got to remember, like, one, it is practice, but two, you've just got to sort of bring yourself back down and go, yes, I'm tired, but this has got to end at some point.
Otherwise, you can start overthinking. You can start thinking it's real, and it can actually be a lot worse than what it actually is. So, honestly, sleep deprivation is the worst, and it's been one of the worst torture sort of exercises that enemies have done to people for years and years and years. I know the Japanese were very bad at it. Trust me, if you really want to like upset someone, you know, just give them lack of sleep, like pure lack of sleep. Don't sleep for days. Only let them have 20 minutes here and there. It really plays on your mind, and it can really get to you, and you've got to teach yourself to sort of get used to it and how to react under those situations when it becomes really stressful. Ni är fritagna. Ni befinner er nu här nere. Ni ska framrycka i östlig riktning. Ta av er värmejackorna, kom iväg och sen håller ni högsta möjliga tempo. Inte på något sätt pressa ut. Vi ska bli varma. Bit ihop nu. Ni har kommit jävligt långt hittills. Kör hårt. De här minuterna efter man blir fritagen så bara sprang man runt i cirklar. Man bara sprang. Jag trodde på att man var åt rätt håll. Det gäller verkligen att liksom komma tillbaka till grunderna, liksom, försöka förstå vad man håller på med och anpassa sig huvudet igen. Men det var sjukt det där med hur många tag det. Ja, vad fruktansvärt. Ja. Skojar vi? Förrör oss. Ja. Levande eller död? Vilken lättnad det var att ta sig därifrån. Look Efter kanske en kvart vi först, vad i helvete har hänt? Carl? Ja. Det är det. För jävligt. Just den marschen var lite jobbig för då hade jag druckit för lite tidigare. Så jag var ganska uttorkad i kroppen och jag kände att hjärtat gick ju i 110%. Du var helt slut av att bara gå vanlig takt. Så när vi till slut kom fram till en liten bäck, då bara drog jag ner huvudet rakt ner i bäcken och bara drack. So you've actually got to be careful with that. Like, it's all good, I'm completely exhausted, I just see a stream, I put my head in it. You have got to be careful. There could be an animal dead further up that's, you know, leaking sort of disease blood into that stream. There could be anything. So you still need to switch on and be like, right, okay, where's the safest possible point to drink for this? Or if you are in a survival, you might have some Puri tablets to purify the water. And a bottle day didn't have that. So you might have to move upstream to find the safest point to drink. Don't just go, oh, there's water there, I'll drink it, because you could make yourself more ill and make it worse. Ni ska dit. Man hade ju återigen gjort misstag att förvänta sig återhämta, för det var ju bara att glömma och drömma egentligen. Där skulle upprätta grupp i vack och återhämta. Ja, men det låter jävligt. Ja, så det är bara att kämpa på dit nu. Sova så in i helvete och käka. Det är ingen tid utsatt, vilket är perfekt. Vi måste ju gå sakta nu, för det är så den där är så... folk som är rejält komiga och mina hälar funkar. Det är ju inte skitlångt. Nej, det är inte så långt. På vägen då får vi också en dygnsportion extra som vi då alla i gruppen ska dela på. Det är så himla bra! Now they got food. Alltså det här var guld. Mat är mitt liv. Nu ska vi göra asmysigt. Så, vi behöver knapra. Så det var bara lunka på och fortsätta. Vi gick ganska bra bit tills vi kom till flygfältet. Vi ska bygga en grupp i vack. Vi ska kunna överleva i 5 i natt. För att känna smaken av pizza igen. Det luktar friheten. Jag försöker samla ved. Vi får se hur det går. Ja, det här är ju genomsurt. Så kan vi ha elden här. Så bygger vi bakåt och stampar undan och grejer. Om du bara lägger den i klykan här. Det är ju några minusgrader. Det måste ju vara någon form av konstruktion. Vi kan inte bara lägga oss rakt ner på marken. Yeah, it'd be too cold to lie on the ground. Allting var ju blött och äckligt. Vi bara lägger oss ner, kramar upp oss så gott det går, sov så tajt som var möjligt. Sov 2-3 timmar innan i alla fall jag vaknar av att mina fötter känns som de håller på att dö nästan. Ja, fötterna blir för kalla och börjar domna av, och då var det bara dags att bara ställa sig upp och börja gå runt. Få lite värme i dem igen. This is where you can't be lazy and just lay there and lay there. Because you will just, the worst will happen. Men du kan få vila. Hallå, ni kan inte somna allihopa här nu. Kommer ni vakna med elden är släckt? Nu får ni sova i omgångar. Jag sov ju nyss i 2 timmar där. Första långa sömn jag haft på typ
4 dygn. I think 2 hours the first time we've done in 4 days. Planen är att vi ska vara här tills vi får en signal, alltså att vi har en kille som vaktar. Och då ska vi rusa dit och göra något annat. Så vi har ju lyckats med det nu. Nu kommer ju de andra bevakna för de har inte lyckats. Och då har de med sig sin matpåse och köper in det här. Det kommer bli mätt här. Och vi gjorde världens brasa liksom. Så vi kom i andra grupper för de hade inte lyckats starta eld. Så de kom till oss och det blev en sjukt stor grupp. Det var skitmysigt. Och så pratade vi typ om vi skulle göra när vi kom hem. Och gjorde massa listor typ om man skulle äta och sådär. Alltså det var det bästa på lagen. Top moments på utbildningen för att man var så deppig innan. Och sen så, ja, så var det ändå så här lite glädje. Wow. Vem fan har lagt in en spränggranat där? Så ser vi har faktiskt gått igenom lite nu. Men alla har i alla fall tyckt att det har varit roligt att vara ute nu. Har vi sett vår julgran? Jag tänkte det har ändå varit första advent nu. Och det är jävligt gott att bara ligga framför en jägar-tv med kamraterna och bara snacka skit. Man öppnar sig så fint mot varandra tycker jag. Ja, det är första gången i mitt liv nu denna veckan så jag har legat skedat med en annan man. För att det var så jävla kallt ute. Och den värmen vi gav varandra var helt underbart alltså. Jag ser min framtid som jägarsoldat. Jägarvågen, fasken. Det slutar inte där utan Gud fortsätter. Och sen på natten så kom befälen och sa att vi skulle riva förläggningen, så skulle vi samlas vid ett fält. Det är varmt och gött än så länge när jag står här och eldar upp det sista från bevacken. Vi samlades hela plutonen då. Godmorgon. Vi kör Pizza Hut i Linköping på fredag morgon. Pizza Hut. En fötter och tejp och kan gå igen, det är helt underbart. Gå då. Hello. Har det gått bra? Vad har ni varit? Vi får en buljong blandad med energidricka som smakar jättegott. Det var säkert jätteäckligt, men när man är så låg på energi så smakar allt alltså, hur gott som helst. Ja, lite värme. Jag är bra, jag har mycket skavsår så det känns det kommer bli jättejobbigt. Och det som händer då är att Walter Zetterberg möter upp oss. Flytta oss tillbaka till Karlsborg. Knyt era nävar, motivera er själva för att snart kommer en jobbig stund att påbörjas då. Nu är det inte långt kvar. Allting har ett slut. Och så går ni i mål här nu allihopa som ett lag, som en grupp och som ett stridspar och som goda vänner. Ett av de första stegen i eran karriär. Bra. Och 2 kolonner. Följ mig. Framåt. So it's just going to get tougher. And this is what we continue to say throughout the episodes. Don't think it's over until it's actually over. Always be prepared for something else. I remember when I did Cambrian Patrol. We got in, we had a kit check. We thought it was the end. And then they went, right, next set of orders, you're moving off. Right, you've got to patrol through here, get to that building over there. And then you'll move on from there. And we were like, oh my God, okay, we've got to go. Like, thinking it was already over. So we had to get ourselves mentally right. I was leading, so I patrolled over, took the best route possible to make sure we didn't set anything off. Got to the other side. He said, well done. You were patrolling correctly. You were looking out. You didn't trip anything. Right, that's the end of it. Some people just walked across with light, got to the other side, and they said it would have been the end, but you didn't do it correctly, so you're going to continue. So always think there's something else. Never think it's over, because in ops, it's never going to be over. Something could come out of nowhere. So you've always got to be prepared. Började vi gå snabbt och så bara, men det här är ändå helt okej. Det här kan vi gå. Och sen så började vi springa. Och för mig var det lättare att springa för att jag har så korta ben liksom. Språngmarsch tillbaks med förvaltaren. Som trots sin ålder är för jävlig när det gäller att springa. Alltså jag hade så ont fötterna, jag hade så mycket skavsår och det var alltså många som inte mådde bra. Jag hade glömt ha mig kroppsskyddet som jag hade, som alla andra hade tagit av innan. Då kände jag att det var lite hopplöst. Ja, nästan det. Det är för jävligt det värsta jag gjort i hela mitt liv. Allihopa ska med in på livskadon. Alla här ska klara övning aldrig upp. Är ni med mig? Det är bra. Kom igen. Det häftiga var att vi tog oss hem tillsammans liksom. Kamratskapen här som vi har
byggt upp vad som jag tror är på väldigt många militära förband och folk som genomför grundutbildningar. Ja, det är svårt att sätta fingret på, men att när man lever med varandra så pass mycket som man gör och att så blir det det blir något speciellt. Jag kollar runt och ser att alla mådde så jävla dåligt och försökte inte falla själv. Den sista biten där, när man kom innanför murarna, då kände man att benen bara dog. Man kände sig lite svimfärdig och visste inte riktigt vart man var, men då har man ju kamraterna där som hjälper en och stöttar en. Och det gör väldigt, väldigt mycket. Sista slutspurten var hemsk, men det var också så här magiskt liksom. Nu är det snart framme. Och ha den här tryggheten och göra det här i grupp, gå åt samma håll och alla bara köttar och kämpar för varandra. Att vara i den här momentumet, det var väldigt ja, men man levde. Och det var så häftigt att komma in i mål, för alla var ju så lyckliga liksom. Det var verkligen en gruppprestation. Bra jobbat! Bra jobbat! Gud är slut. Man mådde så jävla piss, men samtidigt mådde så jävla bra också. Folk gick ju typ fram och grät på varandra nästan. Bara en perfekt gruppdynamik och en av de här bra tillfällena i GU som man verkligen kommer ihåg. Fan, den är slut liksom. Moment av GU är över. Fy fan vad skönt att bara höra det. Yeah. Camaraderie, working together, working as a group is what the military is all about. And it's something they're very good at. And that's how you get yourself through majority of tough things. Yes, you have to dig deep a lot of the time and you do need that self-motivation, self-discipline. But sometimes when it's cold, wet, you've had no sleep, you're on ops, exercise, whatever it is, you just sort of look at each other, laugh, you have those moments around the fire or wherever it is. I remember sitting in a shell scrape. We had our sentries out and the rest were out on the recce. We had one poncho and we were just passing. We didn't have much food. We were passing cigarettes and food round and just chatting absolute shit and having a laugh. And it got us through that because we were wet and cold every night. We had no sleep pretty much. And that's what get you through. And the same in the runs. In the UK, you most probably wouldn't have all the screaming and shouting. You have people motivate each other, but they don't like people making grunting noises or shouting. But you do motivate each other, and it's the instructors take more of a step back and you get each other up there. But it's great to see the way these lot have sort of come together as a team, as a group, as a family, and they get themselves through stuff. Nu ska vi in här, kom nu. Bra jobbat. Tack så fan alltså. Jag vet inte fan faktiskt. Jag står här i alla fall. Tack vare kamraterna. Äntligen pammelsövningar. Har vi saknat det här? Eller har vi saknat det här gubben? Ja. Ställ in dig. Inte en chans på mig. Nu måste. Eller hur visst? Mm. 6 on the beach i handen. Ta lite mer vatten här. Oh, he's really struggling, isn't he? Ont det gör. Ja, det är Fan, nu är det vård i några timmar. Och sen får man... Vård resten av dagen. Ja. En arbetsdag med vård. Ja. Klassiker i Försvarsmakten. Men frusit är liksom 6 dagar konstant och sen komma tillbaka till det. Det är fruktansvärt skönt. Ja, jag känner mig hur glad som helst. Det här är avklart.
Äntligen kommit till den punkten som vi snackade om tidigare i hösten då. Man vill verkligen se hur det var med alltså riktigt dåligt och se hur man liksom reagerar på det och liksom var i den stunden. Och ja, vi kom dit. Och jag tyckte vi reagerade jävligt bra på den stunden också. Så att jag är helt nöjd. Jag känner att det har gått jävligt bra. Man tror ju att det är så enkelt att man bara tar sitt vapen, sen går ut i skogen och sen leker man krig. Men alltså, det är så mycket in i den här utbildningen som bara sträcker sig utöver vad man någonsin skulle kunna tro om den. Fan, det här går. Vi är mycket starkare än vad vi tror. Det här kommer vi fan att klara liksom. Vad det som får mig att fortsätta, det är att jag verkligen vill så här, klara av den här utbildningen. Vi är ett lag. Så det känns som att vi gör det tillsammans. Det känns inte som att man gör det själv riktigt längre. Jag trodde jag skulle ta mig max 2 månader in i utbildningen, alltså ryka under avgången. Men det gjorde jag inte, utan man klarade av det trots allt liksom. Nu är man ett steg närmare Basko, nu är man ett steg närmare jägarslutmålet. Man känns väldigt skönt att få göra en riktig bock och verkligen bocka av någonting. Däremot så står ju vinterövningen, eller lomben, som ett mörkt moln, som en mardröm, som en ond vålnad som vänder på en andra sidan den här ledigheten. Under vinterutbildningen så lär sig soldaterna att genomföra exakt samma saker som de gör i skogen, men i en vintermiljö. Det är kallt, men det är ganska kul också. That is going to be cold, but sometimes it's better to be in the snow cold than in absolute pissing down rain. Trust me, when everything's just boggy, muddy, cold and wet, it is miserable. But it takes those exercises they've just done, cold, sleep, wet, no sleep, wet, to really find out who you are and how far you can actually push yourself. And it's great that they get conscripts to do this, because you sort of have a nation who is capable and understanding on how far the body can actually go. And it's maybe something the UK could learn from, that actually, you know, you can do more with a little bit less sleep, with a little bit less food. You can work a bit harder and things will be okay, instead of basically the UK being pretty entitled at the minute, the majority of them. Same with like the US. But loving this. That's exercise. I've done very similar exercises like that where you get barely no sleep all week. You're carrying out sort of fire assaults, as they call them, like fire attacks, ambushes, you know, where you start to become leaders, section commanders, navigating. I think the prisoner of war doing the survival was absolutely brilliant, finally testing what they learned in the previous episodes. So really, really good. And I'm looking forward to the winter one where they all become sort of winter soldiers and learn how to ski and survive in seriously cold environments. And they also mentioned the beret, and there's certain regiments in the army, like the Paras, where you earn a maroon beret, Marines the green beret, obviously UK Special Forces where you get the beret and the belt, and you sort of have something to look forward to, a goal. Okay, it's not just passing basic training, it's I want to wear that beret and wear something that I'm proud of, which is what these have, and it's amazing to see. But I hope you enjoyed that. Let's move on to episode 11 next. Comment below what your thoughts are, and I'll see you soon.